2452 i matte 2c eller matte 2bc vux, 5129. Vilket tal ska stå i den tomma eh, parentesen? Kom ihåg, vi har tre lagar i logaritm. Det första lager säger så här, om man har multiplikation, så kan man addera dem istä istället. Eh, ja, eh, om man har division så subtraherar man istället. Där, 77 också. Och sen, lag 3 säger att man kan ta ner den. Så, så har man 23 här. 56 är samma sak som, vad blir det? 7 och 8? Så det måste vara 8 där. Är det? Ja, 56. 24, 53 gör jag också i samma video nu då. Eller 5130, med 2 box. cvux. Lös ekvationen exakt, ger också ett värde med 3 decimaler. Eh, Okej, okay. vi tar A. Här har vi 5 upphöjt till x är lika med 8. Eh, tar vi låg till båda led så har vi log 8. Och Sen den här skulle gå ner enligt uh, log 3 så har vi x log 5 är lika med log 8. 8. Då dividerar vi båda med log 5 med log 5 så får vi x är lika med log av 8 dividerat med log av 5. Jag gör det sen med uh, med tre decimaler senare. Ska vi ta b? Så har jag 3 uppe i till x eller lika med 12. Gör vi exakt samma. Jag gör lite eh, förkortad versionen då, Log av 3 Eller lika med log av 12. Och så jag har använt tredjedel logaritmen log, log lagen. Så att x är lika med log av 12 dels med log av 3. Eh, jag ska bara titta lite där. Okay. Eh, kom ihåg att ni kan inte använda log n. Lagen två där. kanske ni tänker att man kan använda, det går inte. Eh, därför att det måste vara log A i parentes AB. Den här har bägge två har samma, har låg redan. Aha, jag har blå igen. Okej, okay, då har vi 10 upphöjt till X är lika med 250. Så har vi X log 10 är lika med log 250. Den här är 1, det vet ni redan, definitionen av logaritmen, 250, log 250. Varför 0 kommer inte? Och sen tar vi grön kanske, d. Så har vi 1,05 och till x är lika med 2, är samma sak som x log av 1,05 är lika med log av 2. Så här vi, dividerar vi båda med log av 1,05 log av 1,05 så får vi den där 1 så har vi x är lika med log av 1,05. Ibland skriver jag log med l och g eh, ni får ursäkta men de betyder samma sak. Eh, jo, ska vi ta, ta fram vår Miniräknare då. Så här. Eh, ska vi bara titta. Så, log 8 och log Så ska vara log 8 dividerat med log 5. 1,292. Och den B, log 12 dividerat med log 3. Log 12 dividerat med log 3. 2,262 och sen har vi se log av 250. log av 250. 2,398 och sen den sista är log av 2 dividerat med log av 1,05 som ni ser där redan. här Det är lika med. Sen tittar jag på vad har ni i er bok, så att jag är säker att äh, jag har gjort rätt. Så slipper jag gå och annotera senare. Ja, det var rätt. Och även naturligtvis exakta äh, värdena är rätt.